I will leave my heart at the door. I won't say a word. They've all been said before, you know. So why don't we just play pretend like we're not scared of what is coming next? Scared of having nothing left. Look, don't get me wrong, I know there is no tomorrow. All I ask is this is my last night with you. You better hold me like I'm more than just a friend. I'll give me up, I'm every Gabriel med All I Ask. Alex, Gabbe, Gabbe, vad bra du sjunger, vad bra du sjunger. Och du, vad skön du är. Det är en lite rolig grej att mina liksom grabbigaste killkompisar håller på att texta mig om Gabriel, men som crush på dig. Gabriel, det är lite intressant. Det här är riktigt, riktigt bra. Jag har också en crush på dig, Gabriel. Säg inte det till min man som sitter där borta. Det gör han. Alltså det är så, jag njuter när jag ser dig på scen. Det är underbart, du har alla rätt. Och det är så imponerande, makalöst. Du är så oerfaren och du levererar det här. Alltså, wow. Ja, det är helt sjukt. Kirsti pratar om naturfenomen. Och tydligen så ska ju jorden träffas imorgon av någon planet enligt någonting. Så att det var väl skönt att jag fick uppleva det här grejen. Det fanns inga fel. Det finns ett fel eller grej du borde göra. Du borde hyra ut din dusch där hemma till andra sångare och sångerskor. För det verkar vara riktigt guldgruvor, va? Bra. Ängeln Gabriel här. Du fick tummen upp av Anders mamma också. Jag såg det.